Så har sossarna och Miljöpartiet slutit förbund med Moderaterna och övriga borgarpartier i försöken att knäcka oss hamnarbetare och vår fackförening. Det är sosseledda Transport, de ställer villigt upp och slickar i sig det här förhandlingsmonopolet de har fått, trots att de har högst 10% medlemmar bland de nyanställda hamnarbetarkillar och tjejer som nu riskerar att mista jobben. Som om detta inte var nog så står vi nu inför en privatisering av hamnverksamheten.